Hej! Jag ska nu visa hur det går till att skapa sin första nya artikel på Wikipedia. Jag har nu jobbat på den här artikeln i min sandlåda. Och jag ska bara lägga till en sista länk så är den klar. En länk lägger till så här. Två av Wikipedias riktlinjer är särskilt användbara när det gäller att skapa en ny artikel. Den första riktlinjen som är användbar, den handlar om relevans. På den här sidan kan jag försäkra mig om att ämnet som jag vill skriva om har tillräckligt allmän intresse för att just ingå i Wikipedia. Den andra riktlinjen som jag har använt mig av, det är Wikipedias stilguide. Den visar mig hur en artikel ska se ut både till innehåll och form för att ligga i linje med det som är överenskommet på Wikipedia. Nu är jag nöjd med det jag har skapat i min sandlåda och jag är redo att flytta den här sidan så att det blir en ordinarie artikel på Wikipedia. Det går till så här. Under fliken för mer, där finns möjligheten att flytta. Det här kan man bara göra om man har haft sitt användarkonto i minst 4 dagar. Här får jag välja en ny titel. Och jag vill att det ska bli en artikel. Och den ska heta namnet på den grafiska formgivaren som jag skriver om. Jag kan också ange en anledning. Jag kan också välja att bevaka sidan så att jag kan följa hur andra användare också kommer att delta och redigera och bidra till sidan. Sen väljer jag att flytta. När jag har flyttat ut artikeln från min sandlåda till Wikipedias ordinarie artikelsamling, då ser jag det genom att sidan nu heter Andrea Ydring, som är precis den person som jag har skrivit om. Man kan också lägga till kategorier, och det har jag gjort här nere. Det gör man genom att klicka på redigera och välja det här. För att få idéer till vilka nya artiklar som Wikipedia behöver så kan man titta på Wikipedias önskelista. Här har andra användare bidragit och gjort listor här på artiklar som saknas. Det här är exempelvis över personer som inte har artiklar. Det finns också för olika ämnen. Och här kan man titta runt och se om man hittar något intressant som man kan bidra till. Lycka till med din första nyskapade artikel!